För första gången så tar vi plats i maktens rum. Ett feministiskt, självständigt, ideologiskt parti kommer att ta makt! Det är något stort vi gör. Det är något otroligt stort vi gör och vad vi har gjort under den här tiden. Vi har arbetat, vi har roddat, vi har pratat, vi har delat ut och vi har pratat med massor av människor. Precis det resultat vi ser nu har vi också märkt under valrörelsen. Hur många det är som vill se en annan utveckling, ett annat Europa och ett annat samhälle. En utveckling. Mot ett samhälle där vi kan vara människor, där vi har en politik för alla människors lika värde. Det är nu 2014, det händer nu och det har hänt. Vi tar plats. Jag skulle vilja, ja, jag hittar inga ord. Jag skulle vilja säga så himla mycket. Jag har tänkt väldigt mycket de här senaste dagarna. Någonstans hade jag ju på känn att det här skulle bli. Jag skulle vilja lyfta alla de år vi har kämpat för det här. Hur stort det är. Och jag tänker på alla de som inte kan vara här idag dessutom. Som har varit med från början men som inte kan vara med idag. Det är de jag vill skänka ett litet extra hjärta till, som tittar från himlen ner hit och ler. Och det här resultatet kommer också att bära oss vidare framåt till att också ta plats i riksdagen 2014. Slut med stöveltramp och in med en kärlekspolitik. Feministerna tar plats i Europaparlamentet och feministerna kommer att ta plats i riksdagen. Tack ska ni ha!